15.00. Och det är dags, mina vänner, att ta plats för att följa dagens finalprogram. Och det är ju alltid lika fascinerande. Och sen när våra domare som har tagit plats här vid det långa domarbordet ska bedöma de som alltså har tagit sig hit till finalringen. Efter ett digert arbete hela dagen har ju alla domare varit igång. För att inte tala om våra hundar och hussar och mattar som har kämpat sin i morse för att visa upp sina hundar. Med förhoppningen om att komma ända hit till finalringen. Och idag är det ju en speciell final, så att nu måste ni vara kvar hela vägen. Det vill säga när alla klasser är klara. Det är ju då det börjar hetta till ordentligt. När man ska kora bäst i rasen och lite sånt där. Så att missa nu ingenting, mina vänner. Utan var kvar under hela finalprogrammet. Genom att vi har lite speciell karaktär på dagens final. Så ska vi börja på ett mycket, mycket högtidligt och fint sätt. Och jag skulle därför vilja be alla att när det blir dags att resa på sig. För vi ska få lyssna på vår nationalsång som ska framföras av Dura-trion. Och vi säger välkomna in med en stor applåd. Och vi reser på oss, vi som kan, och sjunger med i vår nationalsång. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord, du tysta, du glädjerika sköna, jag hälsar dig vänaste land upp på jord. Din sol i himmel, dina flög över jorden. Jag vet att du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, tack Dura-trion, det var nog den finaste varianten vi har hört av vår nationalsång på väldigt länge. Tack så mycket, jättefint. Och då, mina vänner, då är det dags för finalprogrammet. Och då är det som vanligt att jag knallar bort här till ordföranden i Västra Kennelklubben, Lisbeth Liljekvist, som tar över min slitna mikrofon och lotsar oss igenom finalerna. Varsågod Lisbeth. Applåderna till Lisbeth, vad är de? Ja, där kom de, ja. Lisbeth Liljekvist, varsågod. Tack Bosse. Tack, fint jobb hela dagen. Du håller ut en dag till och kommer imorgon. Då tackar vi dig också med en applåd, tycker jag. Hjärtligt välkomna till den tredje dagen av My Dog. Det är också den första dagen där vi har en Best in Show-final. Den kommer så småningom, men vi kör hela det vanliga programmet först. Och det är väldigt roligt att se att ni är så många som har stannat för att vara med och kolla vem som blir Best in Show-vinnare ungefär vid 17:30, 17:45 någonting. Som det är nu så börjar vi som vanligt med Junior Handling-final. Det har tidigare varit Junior Handling-tävlingar hela dagen. Och det är Sanna Johansson som har dömt dem. Det
Det är tävlingar som går ut på att ungdomar visar sin förmåga att visa upp det bästa av en hund. Och vi hälsar då först Sanna välkommen in. Och så hälsar vi de två klassvinnarna välkomna. This is junior handling, and these two girls are winner of each class in this competition. That one who will be the winner in the end will be able to be one of them who will represent Sweden in the junior handling later on. Ni ska få se ett litet smakprov på hur det går till att tävla i den här sportgrenen. Man ska alltså visa upp hunden och inte sig själv. Och det är därför man använder lite andra handgrepp än man gör när man visar hund i vanliga fall. För då händer det ju att människan kommer i vägen. Men det får den inte göra här. Dessutom ska man vara trevlig, vänlig och ha en god relation med sin hund. Och det ska framförallt märkas hur fint man samarbetar, människa och hund. Birvinnande veteraner till förhandsgranskning. Och jag vill också kalla avelsgrupper till förhandsgranskning. Vi kallar avelsgrupperna till ring 17 och veteranerna till ring 22. Avelsgrupperna kommer att dömas av Johnny Andersson och veteranerna av Nils Molin. We call veterans for prejudging in ring number 22. And the judge will be Nils Molin. We also call best of breed in group number 2 to ring number 18
Best of breed in group number 2 for prejudging in ring number 18. Birvinnande hundar i grupp 2 till förhandsgranskning i ring 18. Och det är Locado Salt som ska döma det. Ring number 18. Jämmekön som visade en greyhound. Och tvåa heter Nathalie Johansson och hade en Irish soft-coated Whitten Terrier. The winner was Hedda Jemmeston with a greyhound. Och då är det dags för finaltävling om dagens vackraste valp. Åge Getnes är hjärtligt välkommen in i ringen. Och vi välkomnar valparna som ska tävla. De är många. Först kommer det en Rhodesian Ridgeback. Dalmatiner. En schillerstövare och en beagle, en Basset Fawr de Bretagne följd av en Broholmer, en svart Riesenschnauzer och en rysk svart terrier. Grand Danois, Leon Berger och Berner Sennen. Så kommer det en Bullmastiff, en Dogo de Bordeaux, en Appenzeller. En dvärg, en schnauzer, peppar och salt. Så kommer det dvärgschnauzrar. Först en svart, sen en svart och silver, en peppar och salt och en vit. Dansk-svensk gårdshund och dvärgpinscher. En engelsk bulldog. Och så kommer det taxar. Först en strävhårig normalstor, sen en långhårig normalstor och en långhårig dvärg och en släthårig dvärg. Så har vi en Irish Soft Coated Whitten Terrier, en Bedlington Terrier och en American Staffordshire Terrier. En Staffordshire Bull Terrier, en släthårig Fox Terrier och en Border Terrier. Lakeland Terrier och en
Norwich Terrier, en australisk terrier hade vi först. En Jack Russell och därefter en Skye Terrier. Och så har vi en West Highland White Terrier, skotsk terrier, en Dundee Dinmont Terrier. En Basenji, en Siberian Husky, en japansk Akita, Keson. En Shiba och en Mittelspitz, en Västgötaspets och en Podengo Portugis Pekino, en Kleinspitz och en Pomeranian. Och sen får vi lite långbenta, en irländsk rödsätter, en pointer, en korthårig weimaraner och en långhårig weimaraner. Så kommer det en Bracco Italiano och en ungersk vitsla, korthårig. Vi har alltså kallat birvinnande hundar i grupp 2 till förhandsgranskning i ring 18. Och vi kallar också uppfödda grupper till förhandsgranskning i ring 21. Just nu håller alltså domaren på att se över alla de här valparna igen för att komma fram till vilka han ska behålla för fortsatt bedömning. Det är faktiskt hela 48 stycken valpar, så det är en del att göra. The judge is now having a last look for all these 48 puppies before deciding which one he will keep.
Då har Åge Getnes beslutat sig för att på fjärde plats vill han ha Dalmartinen. Gillux Expensive Taste, uppfödd och ägd av Florens Brunberg Johansen i Götene. På tredje plats, en släthårig foxterrier. Den heter Residences All Time High, uppfödd och ägd av Eva Lundén i Kvibille. På andra plats idag blir det en beagle. Ullradis Worldwide Traveler, uppfödd i Danmark av Ulla Widberg och ägd i Danmark av Sanne Denglesis. Och dagens bästa valp är då en långhårig, normalstor tax. Örnbergets Rosa Rugosa, uppfödd i Mariefred av Elisabeth och Jill Rodin, ägde Visby av Carina Eskelin. Grattis, grattis. The winner was the long-haired Dachshund. Nu har vi kommit till avelsgrupper och de är inte fler än domaren tror att han klarar och placerar de här i ringen direkt. Välkommen Johnny Andersson och välkommen avelsgrupperna. Det börjar med en grupp med borderterrier. Det är 500, den första är avelsdjuret. Och de fyra är avkommer. Och nu är det dags för Siberian Husky. Vi har kallat uppfödda grupper till förhandsgranskning i ring 21. Och jag kallar nu också grupp 3 till förhandsgranskning i ring 17. Best of breed dogs from group 3. Please go for prejudging ring number 17.
Och det var tydligen inte så svårt. Johnny Andersson är redan klar. Vinnare idag i avelsgruppstävlingen blir Border Terrier. Avelshunden heter norsk och svensk utställningschampion. Sweeping. Blåklocka smocka. Uppfödd och ägd i Härryda av Erika Winberg. Och Sibirien Husky-gruppens avelsdjur. Internationell. Dansk-norsk utställningschampion. Och Kamis Just Talk About Alva. Uppfödd och ägd av Helena Skoglund i Säffle. Då ska vi hälsa domaren som ska göra bästa veteran, Nils Molin, välkommen. Har du tur får du en extra applåd nu. Och det är alltså fråga om bästa veteran. Välkommen in hundarna. Rhodesian Ridgeback, Beagle, Petit Basset Griffon Vendéen, som Bernesenen Hovavart, Mastiff, en Schnauzer Peppar och Salt, Dvärgschnauzer Vit, Dvärgschnauzer Svart, Dvärgpinscher Engelsk Bulldog, korthårig normalstor tax, korthårig dvärgtax, en Kerry Blue, Irish Soft Coated Whitting Terrier, Bedlington Terrier och Border Terrier, Sesky Terrier, Siberian Husky, American Akita, Basenji, Samoyedhund och Shiba. Därefter en Pomeranian, irländsk röd sätter, irländsk röd och vit sätter, engelsk sätter, pointer och strävhårig förste.
Då har Nils Molin kommit fram till att på fjärde plats ska vi ha en schnauzer, peppar och salt. Och på tredje plats ska vi också ha en schnauzer, men en dvärgschnauzer vit. Peppar och salthunden heter norsk och svensk utställningschampion Segalis Aprilia, uppfödd och ägd av Jan-Erik och René Östrand, och ägd av René Östrand. Och den vita dvärgschnauzern är internationell och nordisk utställningschampion med många vinnartitlar. Pepalfas Crystal Snow Magic, uppfödd av Bengt och Gunilla Nydén i Hällingsjö, ägd av Gunilla Nydén. Vinnare av veteranfinalen blir en Pomeranian. En multi-champion och tillika behängd med diverse vinnartitlar. Ta Palace American MI, uppfödd i Sandefjord av Liv och Roar Skole Jensen, och ägd av Aina Hejan i Kodal i Norge. Och tvåa blir då, som ni ser, en samojedhund, internationell finsk och nordisk utställningschampion, tillika ett antal vinnartitlar. Atelinas Amika Timmy, och det är Elina Vanatalo i Övertorneå som har fött upp och äger hunden. Och vi gratulerar även till dessa framgångar. Nu vill jag passa på att kalla hundar i grupp 4-6 till förhandsgranskning i ring 22. And then we say very welcome into the big ring to Lokodi Sabazolt. He will do group number 2. Välkommen att döma grupp nummer 2 och välkommen hundarna. Det börjar med Rottweiler, Boxer och Doggo Argentino. Riesenschnauzer svart, Grand Danois. Leonberger, Newfoundland och Lancer. Bernesennen, långhårig Sankt Bernhard. Hofavart, grosser schweizer sennenhund, pyreneerhund och pyrenesk mastiff. Bullmastiff, Canicorso, en Dogo Canario. En pinscher, en schnauzer svart och en schnauzer peppar och salt. Det var en schnauzer svart, svart och silver, peppar och salt. En dansk-svensk gårdshund. En dvärgpinscher, engelsk bulldog och affenpinscher.
Grupp 5 är en stor grupp och därför kallar vi birvinnande hundar i grupp 5 till förhandsgranskning i ring 21. Best to breed dogs in group number 5 for prejudging in ring number 21. And it's Ligita Sake.
Du som har samojedhunden som blev tvåa bästa veteran, skulle du vilja komma till spikerbordet? Det har skett en förväxling av rosetter. Då har domaren bestämt att på fjärde plats vill han se dvärgschnauzer, peppar och salt. Motowns Let It Be, uppfödd av Pauline Björklund i Lindome, ägd av Kirsten Pedersen i Trollhättan. På tredje plats den långhåriga Sankt Bernhardshunden. Bernegårdens Tambourine Man, uppfödd och ägd av Britt-Marit Halvorsen i Norge. På andra plats, Dogo de Bordeaux. Dromores Drug Dealer, uppfödd av D.S. Jess i England och Jess Stewart i Viken. Kanske i Skåne äger den. Och vinnare i grupp 2 blev Leon Berger. Multichampion med vinnartitlar Namu Pallan Bling Smack Chep. Uppfödd i Finland av Satu Korkekallio. Ägd av Jessica Junehall Lindberg i Vallentuna. Det pågår förhandsgranskning av hundar i grupp 3, 4, 6 och 5. Hoppas att ni som har blivit bilvinnare har gått dit. Annars är det hög tid nu. Den här ska jag inte ha nu. Åh, vad jag fryser. Oh.
Då är det dags för uppfödargrupperna. Very welcome, Sylvie Desain. Och välkommen in de tävlande grupperna, där vi börjar med en grupp med biglar. Så kommer det Berner Sennenhundar. Pyrenéerhundar. Engelsk bulldog. Irish soft coated wetter terrier. American Staffordshire terrier. Staffordshire bull terrier. Border terrier. Siberian husky. Alaskan Malamute. American Akita. Shiba. Västgötaspets. Irländsk röd setter. Stubby hound.
På fjärde plats har domaren bestämt sig för att placera gruppen med bårdterrier. Kennel Sweeping, Erika Winberg i Härryda. På tredje plats, Kennel Viscali som kommer ifrån Löberöd, Pernilla Sandström och Ingela Mattsson. På andra plats, gruppen med Siberian Husky. Och det är Kennel Okamis, Helen Skoglund. Och bästa uppfödda grupp idag blir gruppen med Irish Soft Coated Whitehound Terrier. Kennel Cameron, Helen Hultman i Sala. Vi kallar nu birvinnande hundar i grupp 7 till förhandsgranskning i ring 18. Birvinnande hundar i grupp 7 till förhandsgranskning i ring 18. Då är det dags för tävlan i grupp 3. Vi hälsar Ludmila Tjastikova. Very welcome. Och välkomnar hundarna från grupp 3. Välkommen in med ädelterriern, Terry Blue och irländsk terrier, Soft Coated Whitehound Terrier, Bedlington Terrier och American Staffordshire Terrier, Staffordshire Bull Terrier, tysk jaktterrier, korthårig fox terrier och strävhårig fox terrier, Border Terrier, Welsh Terrier och Lakeland Terrier. Bullterrier, miniatyrbullterrier, Jack Russell-terrier, Cairn-terrier och White Highland, West Highland White Terrier, Skotsk terrier, Sealham terrier, Norwich och Norfolk terrier, Skye terrier, Irish Glen of Imal terrier, Sesky terrier, Dandy Dinmont terrier, Australis terrier, English Toy Terrier, Silke Terrier och Yorkshire Terrier.
Domaren har då bestämt att på fjärde plats ska det bli en bullterrier. En multichampion med många vinnartitlar. En bred black male. Uppfödd i England av Mr. and Mrs. Lamombi, ägd av Anja Corneliusen i Norge. På tredje plats blir det en Jack Russell terrier. Det är det inte. Det ska bli någonting annat. Ni får vänta lite för vi har lite katalogproblem. Nu har vi rätt ut det här. På tredje plats ska det vara en Canterrier. Juniorvinnare 14, norsk vinnare 14 och nordisk vinnare 14. Johos, Yuri med American Pie. Elisabeth Theodorsson i Jo har fört upp den. Och på andra plats ska vi ha en skotsk terrier. Multichampion. Felice Brash Pearly Joe. Uppfödd i Ryssland av V. Popova. Och ägd av henne också. Hon bor i Moskva. Och vinner i den här gruppen, det gör Yorkshire-terriern. Multichampion och världsvinnare, Debonairs Hold Me Now. Uppfödd i Alingsås av Bernice Undén och Bengt Pettersson, ägd av Bernice Undén, Alingsås. Now we welcome José Omem de Mello. He will do next group 4-6. Han kommer alltså att döma gruppen 4-6. Vi börjar med Rhodesian Ridgeback, Dalmatiner, Dunkerstövare, Finsk stövare, Bayers viltspårhund, Alpländischen, Alpenländischen dagsbracke, Beagle, Drever, en Grand Basset Griffon Vendéen och en Petit Basset Griffon Vendéen. En Basset Faux de Bretagne, Basset Hound. Och så har vi taxar.
en normalstor korthårig, en strävhårig normalstor och en långhårig. Vi har dvärgtaxar, en korthårig och en långhårig. Och vi har kanintax, korthårig och långhårig.
På fjärde plats har domaren då placerat Basset Hound. Sweet Sons Ophelia, en svensk utställningschampion, uppfödd av Paula Sunebring i Tostared, ägd av Ola Lindskog i Helsingborg. På tredje plats, Beagle. Ulradis Midsummer Voodoo Watery, uppfödd i Danmark av Ulla Widberg, ägd i Danmark av Sanna Dengelis. På andra plats, den långhåriga normalstora taxen. Internationell och nordisk champion med vinnartitlar Insights Ducati och den uppfödde i USA av Rebecca Haag och Cynthia Geischer, ägd av Elisabeth Rodin i Mariefred. Och vinner den här gruppen, det gör Petit Basset Griffon Vendéen. Multichampion med vinnartitlar Caramel Apple Tumtums Vrendjes, uppfödd i Nederländerna av Hugo Schoen och ägd av densamma, också boende i Nederländerna. And now it's time for group number 5, Ligita Sake. Det är alltså dags för grupp nummer 5. Ligita Sake ska döma. And the dogs are very welcome into the ring. Välkommen. Börja med Siberian Husky, Alaskan Malamute, American Akita. Akita, jämtund. Östsibirisk Laika, en mexikansk nakenhund, faraohund och en Cirneco del Etna, Vasenji, Samoyed och en norsk älghund grå. Finsk lapphund och lapsk vallhund, keshund, först en eurasier, sen en keshund och sen en finsk spets, Shosho, isländsk fårhund,
skiva, japansk spets, en mittelspets, och så har vi en podenco portugis pekino, en strävhårig och en släthårig, en kleinspets, en västgötaspets och en pomeranian. Det börjar dra ihop sig till finaldags och vi kallar därför gruppvinnarna från tidigare idag och från i lördags som ska delta i Best in Show-finalen. Vi hoppas ni är här och att ni kan träffas i ring nummer 17. Alltså de tidigare gruppvinnarna från lördagen och hittills idag. Var vänliga och samla er i ring nummer 17.
Domaren har då bestämt att på fjärde plats ska det vara en isländsk fårhund. Stefstels är Eirika. Den är från Island. Stefania Sigurdadottir har fött upp den och Magnus Nilsson i Vårgårda äger den. På tredje plats den finska lapphunden. Nordisk juniorvinnare och svensk champion Lappin Lumon Sensatio. Den är född i Danmark och bor i Danmark och det är Sara Brandes som både har fött upp och äger den. På andra plats den japanska spetsen. Svensk utställningschampion Allegros Vida Born To Be Wild. Chris Dala är den uppfödd av Irene Pettersson och ägd av Petra Fröberg Bäck i Klippan. Och vinnare i den här gruppen blir då American Akita. Som har ett stort antal vinnartitlar. Estava Rain, Only Style Remains. Uppfödd och ägd av Friedrich Birkmar i Norge. Och vi kallar än en gång samtliga gruppvinnare till ring 17 för bisfinal. Samtliga gruppvinnare till ring 17 för bisfinal. Då är det dags att hälsa Göran Bodegård. Välkommen in i ringens mitt. Och han ska då döma hundar från grupp 7. Där vi börjar med en irländsk röd setter. Och därefter en röd och vit setter. En engelsk setter och en gordons setter. Pointer. Weimaraner Cortori och Weimaraner långhårig, strävhårig hade vi dessutom. En Greco Italiano. En korthårig Forste. Strävhårig, långhårig. En ungersk vissla. Och en Stabion.
Domare Göran Bodegård har då bestämt att på fjärde plats vill han se den ungerska korthåriga visslan. Juniorvinnare betitlad Ansar Success från Ryssland. S. Lukovinia har fött upp den och Katarina Wik i Olofstorp äger den. På tredje plats Bracco Italiano. Internationell och norsk utställningschampion och många vinnartitlar. Heinor Aron Amico Intimo från Finland och Teija Kusisisto. Och den ägs i Köping av Madeleine Edin. Vinnare i den här gruppen blir den strävhåriga forsten. Internationell och dansk utställningschampion liksom svensk med vinnartitlar Trollängens Ragnar, uppfödd och ägd av Annette Erlandsson och Matti Palm i Åled. Och tvåa blev då den irländska röda sätten, internationell och dansk utställningschampion med vinnartitlar Dubliner Mac Adamia, uppfödd i Göteborg av Eva Lundqvist och Ann Paleski, ägd av Nanna Struing, Camilla Struing i Hornsholm, Örsholm. Och då har vi alltså fått fram samtliga våra BIS-finalister och jag hoppas nu att bortsett från den sista som står här inne så är de andra samlade i ring nummer 17. Är ni inte det så får ni vara snälla och gå dit med samma. För det är strax entré till Best in Show. And now it's time for the big moment. Very welcome our American guest, Judge Frank Sabella. He will make the best in show today, and at once we will let him look at the dogs. Please enter. Och vi börjar med vinnaren ur grupp 1 igår, eller group winner, group 1. It's a Puli. From group 2, from grupp 2, Leon Berger. And from group 3, a Yorkshire Terrier from grupp 3.
Group 4-6. Petit Basset Griffon Vendem från grupp 4-6. Från grupp 5 American Akita. Grupp 5, grupp 5 American Akita. Grupp 7 Strävhårig Forste. Grupp 8 Flat Coated Retriever från grupp 8. Grupp 9 Pekingese från grupp 9. Och slutligen från grupp 10 en Borsoi. And in the end from group 10 the Borsoi.
Då är det så här, bästa bisfinaldeltagare, att vi ber er ta ett varv runt tillsammans och därefter lämna stora ringen ut till uppsamlingsringarna. Och sen kommer vi att kalla in först de som blir placerade på femte plats och därefter de fyra som blir bisplacerade. Så om vi får lite musikackompanjemang till det här så blir det bra. När ni nu nästan har hunnit ut så vill vi be er komma in igen. Now it's time, and first of all we ask these who will be placed on place number 5. Och då ber vi att få återvälkomna hunden som representerar grupp 1, Pulin. Hunden som representerar grupp 5, American Akita. Hunden som representerar grupp 7, den strävhåriga försten. Och hunden som representerar grupp 9, Pekingesen. Och hunden som representerar grupp 10, Borsoi. Därmed är det alltså dags för det fantastiska ögonblicket som det måste vara att bli placerad överhuvudtaget i en bisfinal och bland de 4 bästa i synnerhet. På 4:e plats vill Frank Sabella se hunden från grupp 2, Leon Berger. Multichampion, nordisk vinnare, svensk juniorvinnare. Name Pallan Bingsmack Chapp. Han är ägd av Jessica Junehall Lindberg i Vallentuna och uppfödd i Finland av Salu Kokikallio. På 3:e plats, hunden som representerar grupp 8, Flat-coated Retriever, the dog from group 8. Internationell nordisk champion, mycket vinnartitlar, Castle Rock Simply Magic Sea. Ägd i Bergshamra av Annette Dyrén, uppfödd i Storbritannien av Mrs. Brooks.
Och bäst in show-vinnare på My Dog 1 2015 blir hunden ur grupp 3. Yorkshire Terrier. Debonairs Hold Me Now, uppfödd av Bernice Undén och Bengt Pettersson i Alingsås och ägd av Bernice Undén. Och tvåa blev alltså hunden från grupp 4-6. Petit Basset Griffon Vendén, internationell och champion i många andra länder. Caramel Apple Vitum Tums. Den kommer från Holland där den både är uppfödd och ägd. Och Hoogeshoven äger den och har fött upp den. Stort grattis! För er som nu ska ut på vägarna så säger vi kör försiktigt. Välkommen tillbaka imorgon. Och tack för en mycket trevlig dag tillsammans. Thank you all of you. Very welcome back tomorrow. And thank you for a real nice dog day together.